Jag har sladden. Nåt nytt som har kommit på antagligen. Som att man ska ta bort det till tillåt. Sitta på kameran. Storlek, blir det sådär någonting? Kanske risk för lite känningar när man... Ja, men då har vi... Och så startar du vid datorn, Lucia, va, igen? Eller ska hon hålla på med mikrofonen?